Hallå, hallå. Nej, men du kan ju, det låter ju som att du får ju fundera lite. Fundra lite på det där. Vad rolig du är. Ja. Frida, det är en tjej i Göteborg som jag träffade när jag var i Irland för ett år sedan. Ja, nu så har vi väl planerat lite grann att jag ska åka ner till Göteborg och träffa henne där. Jag vet inte. Jag känner bara att det skulle vara trevligt med lite sällskap i mitt liv. Det skulle vara trevligt. Ja, men då får vi ha. Precis. Vi hörs i veckan, får du ha en bra kväll. Ja, jättebra. Sköt om dig nu. Bra. Hej då, hej då. Yes. Ja, det känns bra att prata med dig, ja. Det känns bra. Det är roligt. Lycklig, ja. Ja, jag blir lycklig, ja. Okej. Okay. Det är bra ord. Det kan vi säga. Det är bra. Ja, visst. Mina förväntningar är att vi ska bli tillsammans och att vi ska leva till något mer än bara att vi ska åka dit och ta en fika och säga hej och hej då och hem igen. Vi drog till Göteborg och drog till Liseberg. Så gick vi runt där och åkte karusell och hade roligt. Och så försökte jag ringa upp henne, men hon svarade inte. Det kändes inte bra för att jag hade ringt henne på din mobil, på min mobil. Jag ringde Frida, men jag kan inte nå någon. Det dog telefonen. Nu dog mobilen här, strömlöst. Jag hade mobilen i bilen och så har jag inte laddat. Så dog den. Men i alla fall så ringde hon nu när jag kom till hotellet och laddade på min mobil här på hotellet. Och ja, nu är hon kanske bara in till Göteborg. Med lite tur. Nu är hon hemma hos mor och far. Och har vi tur så kommer hon ner till Kina här alldeles in till hotell Foajén. Det skulle kännas tungt om det inte blev någonting. Och, ja, det är klart att man skulle väl fundera lite grann vad som hände och vad som gick snett. Men det är lugnt, jag bjuder på flera skönring. Absolut. Nej, jag är igång då igen och då jag bjuder mig, det är verkligen. Jag flyttade hem till Stockholm och så hade jag ingenstans att bo, jag hade inget jobb och ingenting. Och sen så måste man leta boende, måste leta jobb och man måste liksom komma igång. Så då har jag liksom sprungit runt och letat jobb och sökt och liksom, jag har bott hos mina systrar, jag har bott hos en familj, jag har bott hos ett kollektiv, en massa folk. Nu bor jag i nya Brum i Huddinge. Om jag flyttar till Stockholm, det vet jag inte riktigt. Men det tar man ett år till att komma i jungfrun med hur man blir så inte. Så. Ja, på den vägen är det. Det var väl okej, det var väl bra. Det var väl liksom inte helt fel.